Nu kommer videon, gå här! Du är ute. Sauna. Oj, oj. Bastun är värmen. Åh, ja. Var är lilla Ebba i sessionen då? Nu ska leta upp, söka upp Ebba. Söka upp Ebba i sessionen. Är i Ebba session nu. Bounty, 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 bounty. Ta bounty. Ta bounty. Två bounty, två bounty. Två bounty. Stäng. Två bounty. Du hinner först. Ebba hinner först. Bounty. Så om dig. Flyga iväg. Ska flyga iväg. Okay, så ringer han mitt hjälpa. Läst jag inne. Vad är han då? Han är här inne. Han svarar jag. Han fick sin bounty. Han svarade sin bounty. Han svarade sin bounty. Var är Ebba? Där. Där är Ebba. Så gör jag så här. Var är Ebba? Var är Ebba? Där är Ebba. Var är Bounty på någon gång? Bounty är kvar. Bounty är kvar. Var är Bounty på någon gång? Han här. Bounty, jag kommer till dig. Jag kommer till Ebba. Jag kommer till Ebba. Åh, skönt det är. Vad fan hör jag alltså? Jag vet inte vad jag hör. Åh, hon fick in den. Hon fick in den, åh. Nu är du här uppe.
Stone. Los son los castas, los son los castas, castas, Stone. Cobrita. Stone. Cobrita, cobrita. Cobrita, Jay, cobrita. Yo sí voy a jugar. Esconde, epa. Cogida de la rama. Convertir, epa. Se fue una brasque. Esconde, epa. Epson. Epa, se fue una literal brasque. ¿Cómo fue esto por ahí? Muy fácil, por favor. No me va a quedar. Up, up. Es más fácil de los que. Sere. Tengo por eso. Come on, Ender! Support our support! I'll have support. I'll have support, in fact. Rua. Rua Bokkar. Rua Bokkar support. Rua Bokkar. Support. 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 Il va giù, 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 Lisa. Sono mio, sono mio. Non credo che lui lagga. Ah. Dove stai? Smilde. Non lo so che c'è. Mi ha fatto anche allora non è per cattivo molto topics e ora che ho preso un box forest devo per targets la serie per targets. Target. Yeah. That's the same top target. No play by it. Huh? Hey. Es muy bien. No es muy bueno. No es muy bueno. No es muy bueno. Mi policía come. La policía, adelante. Flytta på jag. Ta in polisen här. Ska jag överraska hjälpa här och vara hos polisen här. Nu smider vi iväg igen. Jag får åka för att åka till dig. Nu åker jag med det.
Det är på taket, jag kan inte komma upp dit. Jag kan komma på taket, jag har inga pressar att hålla på fingret. Får landa på marken. Får komma på marken. Kom igen. Ja, okej, okay, flyger det på väg? Ja. Så har jag det. Så har jag det. Ska raska in. Ska raska in! Eva! Följa. Vad är det då? Vad är det då? Vad är det då? Vad är det då? Nej. Jag vet vapen bara. Jag vet vapen. Den här RS-tanken. Har du den här tanken också? Hitta offer! Där har vi offer. Han dog. Idag har jag ätit... Vad har jag ätit? Busar hela dagen. Så nu måste jag gå med halva stan. Kom till oss. Jag ska till oss andra skratta oss. Bounty ute! Bounty ute! Ta bounty. Ebba. Det här kanske är sin egen... Det här kanske är sin egen... Jag är på väg till bounty. Fan, skjut honom nu! Min bounty är redan för oss. Kolla! Vem är bounty? Ta min bounty! Här kommer flygbladet. Stopp. Stopp. Fan vad mycket polis med det här. Alla är i mitt läge här, stör. Flytta på den här släppan. Move it, för den här släppan. Det är svårt att göra, jag knäpa. Har du tre på den här? Nu är det fyra, hur många händer det? Tre på den här kompeten. Det är där. Det är jag. Vad är det då? Vad fan? Idiot! Ja, fint. Där är det. Hon skjuter på mig för att jag har en gubbe. Vad håller hon på med? Vänta bara, vänta bara. Uppresshåll! Uppresshåll! Det är förstört. För som har två förstört. Det här är helt planen, nästan. De har helt planen så går det. Han har skjutit på mig! Stuntfan. Oj, ja fint. Fint det bara. Eller? Ja, nu bounce bort här. Bounty är borta också. Bounty är borta också. Har du använt den här, vad heter det, X-slash? Stopp. Bounty är borta. Fan vad kom! Bounty är borta varför jag. Fan vad bra på folk. Folk håller på jävla för att förstöra. Så har Bounty inte försvinna. Där var det. Bounty är inte fina. Vaselin! Vaselino! Vaselino! Bounty är inte.
Bounty 9. Fair. Ay, qué smell. Bounty 9. Bounty 9. Oh. Oh, shame. Ah, ahora puedo fixar. Ah, Foxy Mountain. Foxy Mountain. Tiene que poner. Mohamed. Como gente de aquí. Todd Causa. Todd Causa. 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 Cuida por Vaseline. Fai allora. Fran. Sì, che è? Però. Vediamo. Fran. Come fran. Fran no. Se metto, non la metto. Ieri è andata la la metto. Però. They are shooting me. I'm a good boy. Stand up, man. Who's the ball? Stop. Stop. Bounty there, bounty ban. Bounty there, man. Oh, you got it. Bounty there, bounty there. Lita. Moose planet. Stop. I've got it. They're often a lip scrub in my mind. No. Oh, no. Let's peel. Stop. I'll give it all. Oh, that's fine. Where's my bounty was there? Bounty was there. I remember. Bounty come out. Yeah.
천천히 말해. 헐빵 터널즈. 파악! 야, 파악! 스톱! 빨리 내. 파악! 너 그럼 그냥 그 사이 메이. 그 사이 메이. 그 사이 메이. 아, 아사르. 아사르. 야, 스톱! 스톱! 디팡! 뜸, 흐브, 스톱. 푸스. 피스. 야, 야, 빨리 내리지 마. 나 보스 한 디팡! 유튜브 비디오 판, 비디오 해버렸지. 스톱 아미 대놈. 스톱 스톱 아미 대놈. 스톱 아미 대놈. 스코어 한 바운티 한 자가. 스코어 한 바운티. 아, 스코어 한 바운티. 잘해봐. 그럼 너 패스 패스 놈, 패스 놈. 카페 때문에 패스 놈. 패스 놈. 스탑 너 팡! 스톱 할래. 다 헐 바운티! 바운티 엔딩! 엔딩 해 바운티! 엔딩 해 바운티! 바운티! 야 스톱 할 바운티 사라. 어 오늘 미안해. 풀 뜨스. 헐로 상승하. 헐로 상승 카스톰. 헐로 상승 카스톰 스노. 헐로 상승 카스톰. 에바 슈베겐 이걸 에바 왜 어, 생각 한 비트 세션 위 어, 내 홍성 많이 룰룰룰 왜 보는 룰 스톱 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 Spawna in! Skynda på att spawna! Sega fucking piss! Skynda på att fan! Ta inte en paskare! Fan, du sa en paskare! Ta inte en paskare, fan! Dickhead, ja.
Es que... ¡Me es morto! Sprengeme con questo. No, es morto. Una cosa así, la vida, la vida. Quando springa, è quando springa. Devo una cosa. Springa, capite? Springa, fa sport. Springa, vita. MMI, we expect the unexpected. Ma cadi in te, tosse mi ho preso. Come andiamo a fare la ringa tua? Ringa me. Meccanic. Ups, esatto, stress. Purtroppo, come ne avevo preso molto io? L'ho preso molto uno. Come ne avevo preso molto io? Come ne avevo preso molto io? Come ne avevo preso molto io? Me ne scoprire il gol, no? Selecta, no? Me selecta, no? Dico, funga, selecta! Funga l'intenso, selecta! Fa hell, lui fa fiel, lui do! Fiel, lui do, fiel! Sì, ma è proprio fungente, però. Fungente, come dico, meccanico. Per fine. Ups, stress. You throw to your garage, you need me to bring you a ride? My next request. Ma, oh, ma sono vendita. Lo so. Fan. Qui da puro, ma se sono rito, però. It's on the way. Del pa, e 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 Se, devo solo se. Oh, la springo! La salta, la springa. Sono solo. Fai le balance. Sciorro! Sciorro, fu da palla! Sto per. Sono per te, sciorro. Sciorro, io sono per. Se ne vai, va, fu da palla. Che va, fu da palla. Com'è? E poi va. Vai, va, va. Se ne vai, va. Stoppare la vera. Flitta la bella NPC! Fallo come NPC si vengono troppo! Ma farà! Ma come cazzo! Ups, stressato! Ma fan! Nei! Ups, stressato, fan! Sciarro! Ma sciarro! Stoppa la vera, stoppa la vera, fan! Sciarro! No, no, no! Fan! Del mare short, del mare short, night short, sai fare la sorta, night short, stop, sto night short, e poi io chiudo il mare. Sono lì, non vieni che le parla, è là. Sono lì, non vieni. Ah! Upsi! Ai! Ai! Mi rende. Sorry, non c'è niente. Mi vengono nervoso, non mi vengono nervoso. Mi nervoso, non mi vengono. Sta per pulire le te. Ciao, sono messo sto pita. Ah. Adesso mi sono stato lì di Tuesday, di Night Club, sono un bico, da. Non può fare, pare. È la vita, non dimmi che. Mi dà la cosa come era, ho preso ma quale. Ci sono dei miei frati, cioè. Sono solo. Solo le frati, ho preso. Ho preso. Per la rete, sono spinali. NPC, cioè NPC, come va che non lo sto là? Ma allora, andate!
vine un profesor. Vine el profesor de mi vida. ¿Cómo no ha hecho, querido? ¿Cómo no ha hecho? Asó, como no me ha hecho. No, de hecho, aquí arriba. ¿Cómo le menos no ha hecho aquí? No se prenga de vital. Ahora no me necesito su vecchia. Se prenga de vital, ma de la fiutica bil. Hammer red, así que hay. De bro, así que va. Tu vuoi venire lì se esce sulle cose, però come l'avete comprato? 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 Listen. Come si vede? Ma come si vede? Ma come si vede? Ma si vede? Oh, ma oh, per... Ho fatto poi la polizia. Io. Scusa. Ma dove va la cultura? Ma sono il buon trovato di... Tonte. Il buon credito di... oppressore. Ma chi via? Chiuda, secondo il problema. Ehi! Ti... Ti buon che è bassa session, session, secondo la vita di session. La mia ce l'abbiamo di sperare che te l'abbia detto un chi. Solo c'era. Stop. Stop. Vedo te. Stoppa la fan scopet. Stoppa. Così ho e bagno. We are friends. Stoppi. Non ti vuoi di essere sicuro. Non si è un silence. Non si è un silence. Non si è un bellista come ogni. Fu un bocca come bellista lì. Altro utsplit som ora. Devo tutto. Stop. Stop. Fa in casa con me. Stop, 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 stop. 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 Allora, stop, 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 poi c'è un uff mostro che devo fare adesso e io guardi qui flitto per lì a sciarlo fa un siete con sciarlo sciarlo e flitto poi a disisi
家の寸法を寸法を寸法をさん何か変なエネルギーを負けさんだよ負けさんだよ俺だ逃げるぞめっああ何だよそんな吸い方あるインスタライブインスタライブそうそうだみんなみんなバウティーみんなバウティーめっそんかうめっそんでるめっそっさっへんぞへんでるやつやんビーナーそれでもインスタグッドストップストップレディスメルスナイダーフリートボイFunkar den här för? Vad är det fel? Vad är det fel? Vad är det fel? Vad är det min mobil då? Helvete insta hela tiden! Fan vad är det för insta? Stäng om mobilen, stanna om. Stanna om mobilen. Skit i huvudet. Mest folk här. Stå med! Ja, bra.Har ingen chans på mig. Har ingen chans på mig.
Fleet first. The fleet of hell, there please, please, yeah, well. Oh, please, yeah, well. The fleet of hell, please, yeah, well. So, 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 Slid the ring in there. Please stop me, that motherfucker, please. Ah, I'm gonna buy that again now. Spring up here. I'm gonna be here. The short hitting lost off. It's fast up, so. Fast också! Stäng fast den där! Stäng fast! Helvete! Fan, stäng fast! Stånd jävel, stäng fast! Fast här! Kör då för fan då! Helvete! Fan, flyg dem vid henne! Stånd! Stånd, please, flytta på dig. Fan, flytta på dig, please, jävlar. Du dör, förstår du? Stånd, fan, du kommer dö. Stånd, stånd, stånd. Död stånd. Please, jävlar, flytta på dig. Fan, vad är i vägen då? Flytta på dig, ja. Oh, yeah, no, bye bye again. Swing one. Swing one, watch out. Watch out. Police, flee to the police, yeah, then. In the back, it'll stir us over. Stir us over. Stånd! Där ligger den! Try hard, pardon. Try hard! Try hard, gubbe. Kom hit, nej. Kom hit. Nu kommer någon, kom någon, kom någon. Kolla här, nu kommer någon. The fuck, flytta henne! Fan. Flytta på sig, ja, för helvete, fucking polis, jävlar, i vägen, i vägen. Skåra. Flytta på den fan! Stopp! Fan, skap! I vägen! Var inte i vägen, fan! Stopp! Skapa den helvete stickor! Gå in mig! Fan! I vägen som de vannat! Spring en bit och gör något helvete! Flytta på den på bussen! Jävel! Spring i bitar! Du har NPC här! Fan, fan! Flytta på dig. Move out of my way. Flytta på dig, jag vill jävlar. Vi stör på något. Haha! Han kommer här. Vad för fan? Störa. Störa den polis jävlar från den vägen. Vad ser ni här? Överraskar dem. Fan, vad kör du, helvete! Men sluta slå på mig, vad är det? Slå inte på mig, förbannat! Men helvete, fan, slå på mig! Slå på mig, förbannat! Fan, spräng bort dig! Men där, slå på mig! Sluta slå på mig, förbannat! Flytta på mig, ja! Jag får ta det, förbannat!
gick helt på taket. Han var på taket såklart. Och det var hans bil där. Och så plängde hans bil också. Så det... Där flyttade du grisjävel. Jag sprängde ner honom. Jag tänkte här, jag har en bil som rullar.
Hola, no, hola. Pwy ddim yn ei ddweud? Hanna i'n bus o'r anodd yn sbio. Edw hwnna. Woohoo! Ac yn mynd o'r anodd. Mae rwy'n dda pwy ddweud. Mi stodd. Pwy ddweud sy'n fi'n bus o'r gyrraedd. Mogna! Gwen! Hei, mogna beth? Mogna! Sí, el boxeo. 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 Ah, bueno. ¿Cómo se lo creen? Cuidado. Han Hunhem. Spring on. El. No se puede jugar más. Oliver. Not stop anything. Then we're here. I'm at OF court, I'm going to bomb. Going to bomb is not OF, it's an OF court. OF court. I'm at OF court, I think it's here. It's called my screen muzzle. Screen muzzle, dear. It's gone. If you think I'm holding it, eh? Foot of van off! The foot off! Fútbol me fútbol, fútbol me fútbol. Oh, my God. Oh. This one guy. No, no. In the stock there. Sophia Robin Lind. Oh, my God. Me, stop me, baby. Stop me, baby. I'm terrified. What's the difference of all? What's the noise? Stop, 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 Da! Så skriv och snabbt! Skriv och fan! Skriv och fan! Åh! Stopp! Fort med fan! Tryck fel också! Tryck fel! Fan, tryck fort! Kom igen nu, kom igen på! Stopp! Här! Oh! Stopp den! Hej då! Stopp den så! Kör då fan, kör då fan, kör då, kör då, kör då, snoppen. Snopp. Fan, kör då! Upp här, fan! Fort om. Kan ni springa om? Säger man. Blablabla! Hehehe.
Han lagersöndur. Ja, röd inte. Stolpe det till en gång så. Ni får kille ju. Flytt på helt bra. Fan som är bara i vägen om man sedan vilar i vägen. Han laggar ju sönder. Vad glitchar det? Hoppar han in. Nej, vi åker han. Stånd. Who's car is this? Vad fan? Bilen han. Stånd. Bilen som han gör. Stånd. Bounty stånd. Bounty. Stånd. Krossa dig i bitar. Stånd. Åh, vilken svängning. På bron eller under bron? På bron eller under bron? För fan, det var så bra! Gud, vad kille det är! Staketet är en bit där. Staket i vägen. Han huggade det här snällt. Tror han på blån? Är han på blån eller under blån? Han dör inte! Han är kapell! Godmode för fan. Han är godmode här. Han är godmode för fan. Du dör din jävel! Du dör! Deadly serious. Du dör inte när du är godmode. Godmode du inte. Han såg mig inte sen jag sköt på honom. Otroligt. Snoppigt. Han såg inte sådär på honom. Han såg inte ett dugg att han sköt på honom. Han såg ingenting sådär på honom. Kan du vara klar? Han såg ingenting sådär på honom ens. Alltså. Vad var konstigt. Han såg inte sådär på honom. Jordskalle. Fan då! Jag har ett annat svar till. Satskallesnoppen. Det var min kill! Det var min kill fan! Det var min kill! Han snodde min kill igen. Bitch. Han snodde min kill.